Hej, välkommen tillbaka. Det här är del 2 nu då i 3.1. Bevisa att y är lika med 45 minus x större. Och den röda, ser ni figuren där? De röda linjerna är bisektrisen. Det betyder att de är lika stora. Så om vi tänker på den här rätvinklig, det här är ju 90. Addera med 2y, addera med 2x är lika med 100. 80 grader då. Okej, så drar vi med 90, så drar vi med 90, så har vi 2y plus 2x är lika med 90 grader. Och sen om vi vill ha y själv, så minus 2x där, minus 2x, så har vi y är lika med, eller 2y är lika med 90 grader minus 2x. Dividerar vi alla termer med 2 så har vi y är lika med 45 grader minus x. Okej, då har vi bevisat det redan. Okej, nästa. Okej, bevisa att a plus b plus c plus d plus e plus f är lika med 360 grader. Okej, så vi måste titta först att vi har någonting som vi kan. Vi har x plus y plus z är lika med 180 grader. Den kan vi se. Och vi har också a plus b plus x är lika med 180 grader. Det är vår bas just nu, så kan vi använda den som om vi subtraherar båda led med minus a minus b minus a minus b. Så den här är 0, den här är 0, så vår x är lika med 180 grader minus a minus b. Om vi tittar den andra, vi har 90 grader, addera med y, addera med c, d. Ah, vi ska inte skriva 90 grader där. Vi behöver c, så det spelar ingen roll vad det är. C plus d plus y lika med 180 grader. Vi gör likadant där, så får vi y är lika med 180 grader minus c minus d. Om vi tittar på den stora triangeln nu då, vi har e plus f plus z är lika med 180 grader. Det vill säga z är lika med 180 grader subtraherar med e. Subtraherar med F. Okej. Då har vi x är det nu, så har vi 180 grader, subtraherar med a, subtraherar med b, addera med y, 180 grader igen, subtraherar med c, subtraherar med d. Addera med 180 grader igen, subtraherar med e, subtraherar med f är lika med 180 grader. Jag följde bara den där. Så har vi, tar en av dem, blir 0 där. Så har vi bara 360 grader då. Så vi har 360 grader, subtraherar med a minus b minus c minus d minus e minus f är lika med 0. Så om vi adderar alla med a plus b plus d plus c plus d med f, så får vi a plus b plus b. Nej, c menade jag. C plus d plus e plus f. Plus allt den där är lika med 360 grader, vilket skulle bevisas. Okej. Nästa. Här är då. Bevisa att de tre yttervinklarna A, B och C i triangeln nedan har summan 360. Så det betyder vi har A, addera med B, addera med C är lika med 360 grader. Yttervinkel vi pratar om. Yttervinkel betyder att om jag har så här, triangel så här, och det här är min yttervinkel, vi kallar för Y, och det här är A. Och där är b.
Det betyder i är lika med a plus b, alltså motsatta vinklar. Så om jag skulle använda den där x, y och sen z, så för den här triangeln så har vi x är där med y är där med z är lika med 180 grader. Men ser du också att vi har, på grund av vinkelsumman då, vi har också x är där med b är lika med 180 grader. Och sen vi har a plus y är lika med 180 grader. Och sen vi har, vad heter det, c plus z är lika med 180 grader. Okej, okay. Nu ska vi titta nu. Vad är x? Om vi tittar här. Vad är x är ju? X är 180, så tar jag med b. Och y är 180 grader, så tar jag med a. Och z är 180 grader, så tar jag med c. Så vi ska sätta in dem. Då har vi x är 180 grader, så tar jag med b. Och därmed 180 grader, så tar jag med a. Och därmed 180 grader, så tar jag med c, är lika med 180 grader. Så vi har, den där är 0, så har vi 360 grader, så tar jag med a, så tar jag med b, så tar jag med b, är lika med c, menade jag. Är lika med 0. Så där har vi båda led med a, b och c, så har vi a är med b, är med c är lika med 180 grader, vilket skulle bevisas. Det finns ett annat sätt ni kan göra. Ett annat sätt är att metod 2 säger jag här. Metod 2. Ni kan göra. Ni kan använda ytervinkelsatsen. Det är fortfarande samma. Vi har x är med y är med z är lika med 180 grader. Och sen vi har, om vi tittar på b, b är lika med y är med z enligt ytervinkelsatsen. Och sen a är samma sak som det motsatta. Vi har x är med z. Och sen c, vi har x är med y. Så om vi tittar på a, b, c nu då. Så har vi a plus b plus c är lika med 360 grader. Det är den som vi ska titta här nu. Men det är den som vi ska titta. Så har vi, nu har vi a är ju x plus z är med b, y är med z är med c, x plus y är lika med 180 grader. Okej? Nej, 360 menade jag. 360 grader. Så har du 2x är med 2y, är med 2z, är lika med 360 grader. Så har vi 2 där, x plus y, är med z, är lika med 360 grader. Och du vet det här är 180, här är det 180. Så 2 multiplicerar med 180 grader, är lika med 360 grader. Vilket skulle bevisas också. Vi provar den här då också. Vilket samband råder mellan vinklarna u och v. Okej. Då tittar vi. Det har vi.
de här är lika stora, så om vi kallar den för x och därför i, för i. Okej, den är inte, där inte, vad är det, lik, nej, likbent, det är inte likbent. Men om vi skulle titta på den ena triangeln så har vi 2x, och därmed 2y är lika med a, z. Och därmed y är lika med 180 grader. Och sen den ena så har vi, med v då, har vi x, och därmed y, och därmed v är lika med 180 grader. Nu ser jag att jag kan använda minus x där minus i, minus x minus i. Därför jag har också x plus, 2x plus i där, så det går bra. 0 är 0, så v är lika med, nej, tvärtom. Jag gör det fel. Det ska vara tvärtom. Om jag gör minus v där, minus v, så har jag x, och därmed i är lika med 180 grader minus v. Och då ser jag i den här ekvationen så har jag 2x plus y då. Därför att det är 2x plus 2y plus y är lika med 180 grader. Så x plus y, den här, är ju 180 minus v. Så 2 multiplicerar med 180 minus v plus y är lika med 180 grader. Om vi skulle förenkla den så har vi 360 grader. Så 2v och därmed y är lika med 180 grader. Okej? Så om vi adderar båda led med 300, I subtraherar menar jag, med 360 grader. Sen adderar vi med 2v. Adderar. Så den här är 0, den där är 0. Så har vi y är lika med 2v subtraherar med 180 grader. Vill man veta vad det är v, så det, om vi har vi y är lika med 2v subtraherar med 180 grader. Och så vill jag v ensam. Så har jag skulle ändra så här. 2v subtraherar med 180 grader lika med y. Så där är jag båda led med 180. Så den här är 0. Så är jag 2v är lika med y plus 180 grader. Dividerar jag med 2. Dividerar med 2 allihopa. Så v är lika med y genom 2. Och där är med 90 grader. Så antingen den här eller det där är samband. Okej. Då är det här del 2. Och om du är klar att titta på den här del 2 så gör du 31,14 till 31,22, 116 till 117. Och sen, jag ska inte gå igenom den här, kommer du ihåg. Alltså, det här är nians nivå egentligen. Så om du kommer inte ihåg hur man använder dessa formler, så det är lika bra att repetera det med din lärare. Säg till din lärare om du måste repetera dem. Annars går jag inte igenom. Och nästa genomgång, del 3, är teckna geometriska uttryck. Jag kan inte ens säga. Okej, jag repeterar. Teckna geometriska uttryck. Det är nästa. Vi ses då. Hej då.